Vi ska prata disposition idag och vi ska avsluta det här med att vi tillsammans skriver ett tal, snabbt som jag håller. Jag vet ju inte vad ni kommer att säga, men vi ska hitta på ett ämne också, så får ni se hur man kan jobba snabbt när man skriver tal. Återigen, jag tycker om att repetera, det är ju kunskapens moder. Det här har vi gjort. Jag pratade om vad retorik är. Retorik är övertyga det som har hänt, det som händer och det som ska hända. Det heter något fint på latin också, men det behöver vi inte gå in på. Information och övertygande är inte samma sak, vad jag noga med att säga. Det här har jag pratat om också, retorikens kretslopp. Att man alltid börjar med att fundera innan man argumenterar. Vad är det jag vill? Och jag tror att jag visade Rolf Åbjörnsson, riksdagsmannen, som han sa vi efterlyser fader om det kommer ihåg. Han hade inte en susning om vad han pratade om. Sen har vi pratat om vågbrytare, vi har tittat på Brutus. Vi fick en teknik för hur man kan argumentera där. Vi har pratat logos, etos, patos. Vi pratade om det både på grekiska, latin och svenska. Och jag har pratat bevis. Det gjorde jag förra gången. Nu ska vi prata om disposition. Det här är latinen. Vi ska lära oss latin. Men jag tog med det här av det skälet att ni känner ordet narrator på engelska. Det ligger i ordet narratio. Det är alltså tydlig berättare. Och det är det som är bakgrundsbeskrivning. Man måste alltid ha en bakgrund för att människor ska förstå vad de ska fatta beslut om. Man ska säga, vad är det största felet som talare gör? Jo, det är att de går rätt in på vad de vill. Istället för att ge en bakgrund så att jag sitter där. Jag pratar med Kalle. Ja, men ett bra exempel är väl att gå in på vikingarliv utan att någon vet. Ja. Det var helt rätt. Du har rätt. Jag gjorde fel. Jag trodde att ni visste mer än ni visste. Eftersom jag hade skickat ut material innan. Du har helt rätt. Jag gjorde jättefel. Men vikingaliv i all ära. Men narrator. Men andra sidan då hade jag inte alls så många minuter till disposition. Propositio känner ni igen från proposal. Alltså att fria till någon igen. Propose, alltså föreslå. Man föreslår giftermål i det fallet när man gör ett proposal. Men propositio är förslaget. Argumentat så känner ni igen peroratio till avslutning. Så här ser det ut på svenska. Inledning, bakgrund, förslag, argument, avslutning. Inte särskilt komplicerat. Egentligen. Inte svårt alls. Och det här känner ni igen. Det här är ju inte konstigt. Det är ju sånt man lär sig i skolan. Och syftet med de här sakerna, det är ju att inledningen ska väcka intresse. Jag menar, jag kanske väcker intresse i alla fall genom att tala om någonting som du inte begrepp. Men i alla fall, inledning ska vara intresseväckande. Det gäller ju att få folk att snappa på en gång att det här är något kul. Va? Alltså kanske börja med en berättelse eller metafor eller någonting sånt. Så att, jag tycker ju att tar man en sån som Hans Rosling som jag pratade om honom förra gången också. Jag tycker han var ju fantastisk på inledningar. Han fick verkligen människor att skratta i början. Kommer ni ihåg när hans första TED Talks presentation 2006 då han står och säger att han har gjort en undersökning av kunskaperna hos studenter och de fann att de var något mindre begåvade än schimpanser. Och sen går han över och säger jag gjorde en ganska, vad sa man? Han sa att jag gjorde en studie som jag inte avslöjade på professorerna och fann att de låg strax under schimpanserna. Varpå han är igång, alltså det är det handlar om. Och när ni vet, jag har använt ord ibland. Jag börjar med ett ord och så får jag igång folk. Och har jag arkitekter på kurs så frågar jag dem vad arkitekt betyder och så skrattar de åt sig själva och så är vi igång. Så det är ju fuskinledning egentligen när man använder enkla knep. Om jag har politiker på kurs så frågar jag dem naturligtvis vad politiker betyder och det är ingen som vet. Jag har ingen aning. Politikus betyder det som angår staten på latin. Alltså, men det är också så att jag skaffar mig en position när jag inleder på ett sånt sätt. Men bakgrunden handlar om att skapa välvilja och förtroende. Alltså, jag måste ha förtroende för den som kommer med ett förslag. Så därför välvilja och förtroende. Sen kommer budskapet som måste vara lättförståeligt. Jag tycker att vi ska gemensamt satsa på att bli faddrar för vikingaliv. Ja, det är ungefär så långt. Det får plats på ett visitkort. Argument. Och där sa min gamla lärarmästare Kurt Johannesson att man ska inte ha fler än 3 argument.
Och han sa att det bästa ska man ha sist. Det näst bästa ska man ha först. Och så ska man gömma det sämsta argumentet i mitten. Man ska alltid ha det bästa argumentet sist, för människor kommer ihåg det man säger sist. Det är det man senast har hört, det är det bästa. Men om man vet att publiken eller deltagarna har lite tveksamheter kring det jag säger, att det finns motargumentation i publiken, då kan jag gärna komma med ett motargument och då kommer det allra sist. Så om jag vet här att Claes och Christer här sitter och tänker att det blir nog dyrt det här, då kan jag ju själv säga, nu vet jag att det finns de bland er som känner att det här kommer att bli dyrt. Och till er vill jag säga att det kommer att kosta mycket, det blir inte dyrt. För om vi investerar nu så kommer vi spara det dubbla jämfört med om vi skulle investera i det här om 3 år. Alltså jag kan bemöta argumentationen på en gång. För då kan ju inte Christer, ja men blir inte det här dyrt? Alltså det funkar ju inte, han kan ju inte komma efteråt när jag redan har tagit upp det. Så det är att avväpna. Men å andra sidan, om ni inte sitter och tänker på att det blir dyrt och jag säger det, nu kanske ni undrar om det här blir dyrt, och kanske, ja, vad nu då? Kan det här bli dyrt? Då väcker jag ju en björn som sover. Så att man måste bara veta om man ska ha motargument eller inte. Jag hörde det här i måndags. Ja. Det här är repetition på mig, men jag har redan haft nytta av det här. Ja. För på tisdag har vi till Florida, det blir dyrt. Hon gick på det. Hon gick på det! Sen så uppmanar man till handling gärna på slutet. Man säger inte bara tack för ordet, det var kul att komma hit, utan vill man någonting så säger man det en gång till. Inledningar. Här finns det en hel uppsjö med inledningar. Gamla retoriker då skildrade 30 standardsätt att inleda. Vi brukar köra med 7 för att det är... Eget exempel är lugnt. Där kan man inte bli kritiserad. Morgan var det, va? Om du inleder med att säga att jo, när jag åkte bil hit i morse så tänkte jag, det är ingen som kan säga, nej men Morgan, jag tror att du tog bussen. Alltså, utan det är lugnt. Det är lugnt. Ett eget exempel är oantastligt. Det använder riksdagsmän väldigt ofta. När det är en debatt om åldringsvård eller någonting så kan ni lyssna på det. Då kommer 8 av 10 gå upp och prata om sin gamla mamma eller sin moster eller något sånt. Ja, men de gör det. Man bara blir trött på det. Ja. Särskilt när det är 8 i rad så blir det ju ganska jobbigt. Citat. Ja, jag gillar citat. Och det är rätt kul om man kan citera Churchill eller Abraham Lincoln eller någonting sånt där. Någon tung person. Tennessee Williams. Alltså det finns väldigt många bra sätt. Men man måste tänka på när man väljer citat så måste man ha citat som stämmer med en själv. Alltså det blir inte så bra om jag citerar Britney Spears. Alltså det håller inte. Utan att man måste välja ett citat som funkar. Metaforer, ja det är bra. Metaforer får människor att börja tänka och det använder man i bilder också. Historiskt exempel älskar jag själv. Men det kräver en del, man bör kunna en del om historiska exempel. Jag har listat ungefär 100 stycken och har dem på nätet. Så man kan använda. Jag älskar såna här saker som att skeppet Kronan 1676, Sveriges största skepp, gick under utan att avlossa ett enda skott mot fienden på grund av en tvist mellan 2 officerare. Den ena var flaggofficer, den andra var ansvarig för batteriet. Och när de ska göra bredsida, skjuta bredsida som övning då före slaget så slår flaggofficeren så att skeppet vänder. Nej, det är helt sanslöst. Eller brittiska armén. Alltså, och då är ju, vad är poängen? Jo, om inte vi kan hålla sams i vårt företag så kanske vi också går under. Alltså det finns en poäng med ett historiskt exempel. Jag tror jag berättade förra gången, alltså på förra Rotary-klubben, att jag tog historiska exemplet om brittiska arméns nederlag 1879 vid St. Banna i norra Sydafrika. Där man alltså förlorade 1150 man. En hel bataljon utplånades av en soloarmé som bara hade svärd eller spjut och sköldar. Och engelsmännen hade de absolut senaste gevären som fanns. Men all ammunition fanns i igenskruvade trälådor. Och det fanns bara 2 skruvmejslar på hela bataljonen. Och när de kommer till den här mannen som är då sergeant eller någon fanjunkare kanske han är, som är ansvarig för förrådet.
och begär att få ut skruvmejslarna, så är det ju så att de har ju skickat soldater som är färgade, och han vägrar lämna ut skruvmejslarna till de färgade soldaterna, vilket gör alltså att de får aldrig upp de här lådorna och alla dör. Det är ett bra exempel. Fick stå och peta med gevär sen. Och det är ett bra exempel på att ibland kan detaljer vara avgörande. Det är en bättre historia att berätta det här än att berätta att liten tuba stjälper ofta stor glass. Här var ett exempel på när skruvmejslar, 2 avsaknade skruvmejslar fällde 1150 man. En fruktansvärd historia egentligen, men man kan sedan säga att det sparade säkert väldigt många solokrigares liv. Så fråga, ja naturligtvis, det börjar bli utmanande. Hur länge ska vi acceptera att detta får fortsätta? Alltså, då måste jag verkligen ha mycket pondus, definition. Då talar man om hur saker egentligen är. Eller påstående, som Göran Persson sa när han invig en socialdemokratisk kongress i Sundsvall. Socialdemokratin är det mest demokratiska partiet i Sverige. Det var hans inledning. Kanske inte höll med om det. Men alltså, han kunde ju inleda så. Han var ju HSB. Han som bestämde. Så här framför man. Så det är ju inget konstigt. Man inleder med en inledning naturligtvis. Så man drar en bakgrund. Och sen kommer man med ett förslag. Och sen argumenterar man. Så avslutar man. Så gör man. Men när man skriver. Och det är det vi ska göra strax. Då gör man så. Man börjar alltid med förslaget. Så här har jag jobbat sedan 1994, 95. Jag sparar ungefär 80% av min skrivtid. Jag skriver 5 gånger snabbare idag än jag gjorde för 20 år sedan. Lätt. Mitt rekord, jag skriver 9 begravningstal på en timme. Det är väldigt lätt att skriva begravningstal. Man börjar bara med en melodi eller någonting sådär. Man ska leva för varandra. Man kan börja med jag har bara regn hos mig. Alltså det är ganska lätt att skriva begravningstal. Det går fort som sjutton. Sen så kör man argument. Och har man inga argument då kan man ju lägga ner. Jag menar, har jag ingenting som stärker mitt påstående eller mitt förslag. Sen när jag vet argumenten, då skriver jag bakgrundstexten. Därför att då vet jag ju vad jag ska ge en bakgrund till. Och mitt argument är att det här är väldigt miljövänligt. Vi säger det, argument miljövänligt. Då kan jag i bakgrunden skriva nu för tiden är väldigt många människor engagerade i miljön. Och så tar jag någonting mer och miljöintresset visas genom att, och så pratar jag om miljöskatter och massor med grejer som jag tar i bakgrunden. Och sen påstår jag att det här är då miljövänligt. Eller också kan jag ta någonting om ekonomi i bakgrunden. Eller också kan jag ta samhällsutveckling i bakgrunden om jag har sådana argument. Sen vet jag ju sen när bakgrunden är skriven, då skriver jag avslutningen. För jag vet ju vad jag vill uppmana till. Och när det är klart, då skriver jag inledning. För nu vet jag ju vad jag ska inleda till. Så att det är logiskt att göra som jag säger, men människor gör inte så här. För får man en uppgift så börjar man skriva en inledning. Det tar längre tid. Tänk vi ska titta på en film. Kort. Michael Douglas i Wall Street. Så ska ni få se hur det här ser ut i praktiken. Visst är det vackert? Greed, for lack of a better word, is good. Greed is right, greed works. Fantastiskt. Inledningen. Ja, det är kul att jag får tala som är bara största aktieägare. Ja, bakgrunden. Amerika har blivit en andra rangens nation. Vi har jätteunderskott. Och förr i tiden så tog företagsledningar ansvar. Det är ni som äger företaget och ni håller på att bli blåsta. Ni blir blåsta därför att de ger sig själva förmåner. Därför att de har höga löner och därigenom får vi stora förluster. Och sen kommer the new way, survival of the unfittest. Sen kommer motargument. Han kallas nämligen Mr. Greed. Och då säger han, I'm not a destroyer of companies, I'm a liberator of them. Och sen kommer den här underbara avslutningen. Greed. Just greed. Alltså det är fantastiskt. Det är gåshudsvarianten. Man blir alldeles... Ja, det är fantastiskt. Hur blir det själva? Ja, alltså
är man nörd först och sen lägger ner 50 000 timmar på någonting så hittar man ju mycket. Det är så. Ja, men det blir så. Alltså, man letar ju efter sånt och sen har man kollegor som hittar och så alla letar. Den här, jag förstår att ni vill bara njuta av den en gång till sen när den kommer hem. Det är så fantastiskt. Nu tänkte jag, vi skriver ett tag, snabbt som ögat så håller jag ner. Vad ska vi prata om? Ska vi prata om vikingaliv? Ska vi prata om Rotary Talks? Ska vi prata om Rotarys framtid? Eller ska vi prata om... vad ska vi prata om? Rotarys framtid. Vad ska vi säga då? Vad är viktigt? Vad behövs för Rotarys framtid? Nya medlemmar. Rotary behöver nya medlemmar. Okej, det är tesen. Engagemang. Rotary behöver nya medlemmar. Där har vi tesen. Så, tack. Varför då? Det är min tes. Jo, för att överleva. Överlevnad. Mer? Energi, föryngring. Medlemmar, energi, föryngring. Mer? För att kunna... viktig roll i samhället. Samhällsroll. Man är inte ens medlem. Jo. Jag är inte här. Jo, för det är inte där. Samhällsroll. Mer? Ja, idéer till föredrag och programpunkter. Utbildning. Vi kan stanna där för jag har rätt ont om tid. Vad är viktigast? Vad är viktigast? Ja. Jag ville bara lägga nätverk. Nätverk. Vad är det viktigaste utav det här? 3 stycken som är viktigast. Föryngring, va? Är det viktigt? Ja, nya medlemmar. Nya medlemmar. Men då måste vi ha en samhällsroll. Ja, men då tar vi och knyter ihop de där 2 då. Samhällsroll och utbildning och så tar vi det. Bra. Vem är viktigast? Det måste ju vara samhällsroll och utbildning, va? Som är viktigast. Sätter vi nätta där. Nya föryngring eller medlemmar. Spelar roll. Vi tar att det där är argument 2, det här är argument 3. Så. Bra. Nu behöver jag inte ha något motargument. Det finns ju ingen som ska argumentera mot det här. Bakgrunden det är att medlemsantalet sjunker. Snittålder ökar. Vi säger så här att dessutom samhällsutvecklingen utveckling är lite så och så. Eller hur? Jag måste ju koppla till det vi har sagt här. Ja, nu kör vi det. Det är bakgrunden. Så ska vi uppmana. Vad ska vi uppmana till? Då måste vi uppmana alla Rotary-medlemmar att värva. Eller? Vad ska vi göra? Värva. Lära sig mer om Rotary, det är min käpphäst. Ja, lära mer. Men hur ska vi kunna värva om vi inte vet vad vi värvar oss till? Nej, precis. Då sätter vi alltså lära mer, kommer alltså före värva. Bra. Inledning. Så. Då tar vi vad Rotary betyder. Ska vi ta det? Ordet Rotary. Är det okej? Så. Nu håller jag det här talet. Så. Här är alltså. Kära vänner, rotarianer. Ordet Rotary kom från latinets rotarius. Rotarius betyder kugghjul som sitter på en stång. Alltså ett roterande kugghjul. Det kommer från gammallatinens rota som betyder hjul. Och det här symboliserar så väl vad Rotary står för. Rotary är ett kugghjul som får andra kugghjul att rulla. Men om vi ser på hur verkligheten ser ut idag så har vi ett medlemsantal som minskar år för år. Det finns klubbar som pratar om att lägga ner. Jag var hos en sån klubb så sent som förra veckan, Sundbyberg. Där man funderar på om man måste lägga ner för att de är så få.
Vi har en snittålder som ökar hela tiden. Vi är alltså, och kanske också kända för att vara en pensionärsklubb. Och detta sker samtidigt som samhällsutvecklingen på många sätt går åt fel håll. Vi har alltså ett samhälle idag som är mer ansträngt kan man säga än någonsin. Och välfärden är på många sätt hotad. Det behövs någon kraft i samhället som kan motverka det här. Rotary kan vara en sån kraft, men för att kunna fungera så måste vi få in nya medlemmar. Vi behöver de här medlemmarna därför att nya medlemmar gör Rotary starkare, och blir Rotary starkare blir samhället starkare. Vi behöver föryngras för att vi måste få in de unga, därför att de värderingar som Rotary står för, de behöver också förmedlas till en ny generation. Det finns en ny generation som måste ta vid. Men det viktigaste är kanske att ett starkt Rotary kan bidra till utbildning, vi kan bygga nätverk och vi kan bli en mycket viktig kugge i samhället. Så därför måste vi alla som är rotarianer lära oss mer om Rotary. Och lär vi oss mer om Rotary så kan vi också värva medlemmar till Rotary. Det är min vision.